Så här, nu ska Victoria och jag sätta oss och måla lite grann. Tänkte vi. Det blir vattenfärger eller akvarellfärger. Den får hon, den här får jag. Här är lite grann av mina tidigare alster. Här har mamma målat. Den här är jättefin. Här får jag ta och rama in nallebjörn, ros, blommor. Får vi se. Grattis står det här. Har mamma skrivit grattis 5. Oj, oj, oj. Är det någon som fyllde 5 år här? Okej. Okay. Är du redo? Här har du vattenfärger. Du har en pensel i din hand. Här är det 2 stycken vattenglas. Den ena är smutsig, det är den här, och den här är ren. Just nu är båda rena, men du kommer snart förstå skillnaden. Det här är en liten blandskål för att man ska blanda färgerna. Och här är ett kladdpapper. Vi börjar med att måla med de här vattenfärgerna. Sen finns det även vattenfärgspennor som man kan använda på 2 olika sätt. Men vi börjar med vattenfärger. Här har du ett akvarellpapper. Och det sitter fast i nästa papper, så det ska sitta fast, och därför annars böjer det sig. Då tar du från den, du doppar penseln, och så ska du blöta ner pappret så fort du bara kan. Vad är det här då? Det är pennor. De använder man också ifall man vill ha lite mer skarpa kanter på målningen, eller lite mer färgstarkt, så kan man fylla i med dem. Men vi börjar med det här. Så först blöter du ner hela pappret, och jag ska bara blöta ner den här en så här. Du bara, fort ska det gå. Jag kan titta lite från sidan ifall du har svårt att se. Det ser blött ut det där. Vad vill du måla för någonting då? Jag vet inte. Gräsmatta. Då har du gräsmattan längst ner här då. Då tar du blöter pensel. Sen väljer du den gröna färgen som du vill ha på din gräsmatta. Gräsmattan klar? Nej. Vad vill du mer ha? Kan du ställa ner din pensel där? Vad ska du sen göra? Ett träd. Frågan är ju, vad ska du ha i bakgrunden då? För man ska tänka att man liksom ska måla bakifrån. Vad ska vara längst bort? Ska det vara någon himmel kanske? En himmel kan ju vara bra att ta. Ska jag gälla det här om det ska vara himmel? En gräsmatta, och sen är det liksom, om du tänker att du tittar ut i gräsmatta där nere, och sen är det bara himmel då. Det är ingenting. Det är som alltså någon slags äng då. Så kanske en kanin på den ängen också. Då kanske du ska måla lite mer gräs lite längre upp. Ungefär hälften då. Eller lite kanske. Ja. Dit upp kanske. Så att det inte blir så lite gräsmatta.
För du ska få plats med träd där på den. Och så kanske du ska få plats med en kanin i förgrunden. Och där, eller hur? Och sen någon fågel där borta. Så måla lite mer grönt då. Då kan du kan ta den här också. Hur mycket till då? Ja, dit ungefär blir bra. Hit? Ja. Jag tror jag ska ha något berg i bakgrunden, ja. Mm. Är det kul att måla? Mm. Svårt? Mm. Jobbigt? Nej. Jag tycker det är rofyllt att måla, men jag tycker det är svårt. Och jag blir lite trött av det så här. Vi håller på en och en halv timme. Så, snyggt Victoria. Mm. Matchar din tröja där bakom. Mm. Hur känner du? Första målningen på väldigt länge, va? Mm. Sen du blev typ vuxen tänkte jag säga, men... Tycker du? Är du nöjd? Ja. Den är väldigt fin. Du ska vara nöjd. Den är jättefin. Håll upp den en gång till. Mm. Ja. Och så här blev min... Det blev något typ... Något berg i bakgrunden. Lite gräs. Och så lite träd emellan. Någon granskog eller något. Men ja. Ja, så blev det i alla fall. Vad kul att måla. Berg. Bergen tyckte jag blev ganska snygga. Vad tycker du om mina berg? Mm. Bergen blev snygga. Mm. Jag ska nog utveckla bergen. Det här blev lite konstigt. Men bergen vart... Nästa gång ska jag bara göra berg. Mm. Så där. Det börjar bli dags att göra mat. Och jag ska göra torsk i ugn. Oj, det är svårt att göra någonting med vänster hand. Hjälp, så går det inte. Oj! Så. Salt, peppar. Och sen citron. Och sen har vi på lite grädde. Och sen ska vi faktiskt ha på smör också. Ja! Och så blir kokt potatis till. Mums, mums. Örnen har landat. Appearance to be